det jag sa igår tycker jag stämmer fortfarande efter jag fått sova några timmar på det hela. Jag har inte hunnit sett matchen ändå. Och det vill man ju göra för att vara riktigt säker på det man säger. Men jag var besviken och fortfarande är besviken för att vi inte vann matchen. För det är en sån match vi ska vinna. Med de klara målchanser vi har. Stora perioder gör vi helt okej tycker jag. Första 25 ska vi avgöra matchen med de tre stora målchanser vi har. Sista 15 av första halvlek. Dålig prestation och så hamnar vi inte i någon bra kvalitet. Och vi höjer oss i andra halvlek tycker jag på det. Håller de från stora målchanser. Förutom då målet och en räddning som Isak gör så gör vi det bra. Jag sammanfattade igår också här bägge matcherna på det sättet att positivt är jag tycker defensivt har vi hållit motståndarna från stora målchanser i båda matcherna. Men negativt defensivt så tycker jag vi släpper in de mål vi har släppt in lite för enkelt. De avgörande grejerna där måste vi höja oss. Offensivt också då, positivt att vi skapat så många chanser i de här två matcherna. Det tycker jag är väldigt positivt. Det som då är negativt utan det är att vi har bara enbart gjort två mål då, utav de chanserna. Och tittar vi till sommaren då, eftersom det här är förberedelset inför sommarens EM så måste vi förbättra båda de här sakerna. Effektiviteten, kvaliteten då i de avgörande momenterna, för det där avgörs givetvis då, både att man inte släpper in för enkla mål och framförallt att man sätter dit de stora målchanser som man skapar. Fått en hel del positiva svar tycker jag den här samlingen. Ett som är väldigt positivt tycker jag är att vi som grupp har gjort genomfört en bra samling igen. Med en härlig attityd och bra energi. Trots att vi har haft en hel del nya nu också. Då, och det känns bra. Det känns att vi har en trygg grupp på det sättet. Att vi kan komma in med en hel del nya folk. Och det fortsätter fungera så bra som vi gör i gruppen. Så att en bra samling på många sätt. Utom då resultatmässigt. Då har vi en mikrofon där. Det var det ju att starta med Victor Nilsson Lindelöf i båda matcherna. Var det för att du ville se honom mer? Jag tänker på Alexander Milosevic fick ganska lite speltid där, fast han startade ju i EM-kvalet också. Ja, jag tycker Victor, som jag sa, var väldigt duktig i klubblaget och därför ville jag också få se honom här givetvis. Och jag tycker han gjorde en bra insats i den första matchen och ville se honom här i andra här också. Tyvärr blev det ju ingen matchtid för Erik Johansson här och det var det lite synd. Erik, två frågor. Både defensivt och offensivt som du ändå är missnöjd med utan att ha sett matchen. Vad beror det på? Okoncentrationen till exempel där i försvarsspelet. Ja, det är en jättebra fråga. Vad beror det på? Det är svårt att säga exakt på det. För visste vi vad det berodde på så skulle vi ju kanske kunna åtgärda det innan det sker. Utan ja, det är svårt att svara på det exakt. Jag kan väl säga det är kvalitet och vad kvalitet inrymmer väl många saker givetvis. Det handlar om beslutsfattning och det handlar om rent tekniskt utförande, fysiskt utförande och så vidare. Så att, i vissa fall kanske då i Turkiet så kan det ju vara också samträning och det kan vara här igår också för vi ändrade ju i backlinjen här igår också och i Turkiet hade vi ju två debutanter från start i backlinjen också. Så att det kan vara lite sådana här saker. Det är nog en mix av väldigt mycket tror jag. Sen tänkte jag, vad säger du om gruppmotståndarna i EM, deras insatser här igår? Italiens stor förlust inte minst. Jag har inte sett deras matcher. Jag har fått ladda ner det på min dator här nu så jag ska titta på matcherna här. Och jag har inte pratat
Peter som var där och Reine som var vid Irland heller, så får vi höra där. Alltså att jag har ju bara hört resultaten, och men det är svårt att bedöma hur prestationerna deras har varit. Nu måste jag få se matcherna först. Till du tar ut truppen, hur lägger du upp tiden? Är det du som reser mycket? Är det Albeck eller kommer du lägga fokus på annat? Ja, båda gör det och har gjort det under våren. Vi har andra som tittar på matcher också, men framförallt så ser jag ju väldigt, väldigt mycket på via min dator där jag kan få in alla spelare ute i världen, alla svenska spelare ute i världen. Så jag ser enormt många matcher därifrån för att kunna få se så många som möjligt också. Hur många spelare är det som är aktuella, 30-35 som ska ner till 23, eller är det fler eller är det färre? Ja, jag har inte exakt siffran hur det kan vara, men stommen är ju de här givetvis. Sen har vi ett antal, ja, vi var väl drygt 40 den här gången i den stora truppen som man tar ut då. Så att ja, säg cirkus 40 gubbar då som det är funderingar över, och framförallt koll över. Och sen är det självklart några för mig är givna till EM här, och de kanske inte tittar lika mycket på, utan det är ju de här positionerna eller de här spelarna som det kanske står och väger mellan här då, som kommer ha mest uppmärksamhet från våran sida då. Om du tänker på balansen i truppen, har du bestämt dig där och om du vill ha med 8 backar eller 7 backar, och hur resonerar du där? Ja, det är en sak som återstår här under den här tiden att tänka till då, hur göra det. Och det har jag inte bestämt mig än. Det måste jag se hur det ser ut också i prestationerna på spelarna. Vi har, som är positivt tycker jag, ett antal spelare som kan spela på fler än en position. Så att det är möjligt att det kan bli, som du säger, att det kan vara på någon position eller någon lagdel som det inte är dubbel uppsättning av, och någon annan lagdel som det kanske är fler av. Det är möjligt, men jag har inte bestämt, men jag måste avvakta där för att se prestationen och hur spelarna uppträder fram till uttagningen. Hej. Flera som har insjuknat under samlingen. Zlatan klagade igår på att han kände sig lite halvsjuk, och Hiljemark tror jag också var inne på det. Dels hur mår en spelare som Zlatan idag, om du hunnit träffa honom? Nej. Om man är på en EM-samling så kan man vara lite sårbar om man får ett virus i truppen. Berätta hur ni har, jag som är skidreporter, var med att man isolerar folk så här. Hur har ni jobbat med det här, och hur kommer du se till att det finns förberedelse för det inför mistelsen i Frankrike? Vi jobbar ju med det i varje samling givetvis, att vara försiktig som möjligt om det är med hygien och händer och allting som alla försöker göra när man är i grupper. Det här är väl första gången som vi har haft en sån här situation, att det har varit tre som man fick lämna samlingen då på grund av sjukdom. Och ja, Zlatan kändes häng igår, Granqvist kändes också häng igår. Jag har inte träffat någon här utav dem här idag, men de var, det var till lite tveksamt om de skulle kunna spela hela matchen igår här då. Och det var säkert några fler också. Så att det är svårt att göra någonting åt det där. Men jag hoppas att det var den enda gången som vi har haft det på det här sättet. Och jag vet inte om det kommer, men jag menar, vi hade ju kontakt. Det var Erik Johansson som sjuknade in först här då. Och vad vi har förstått så har det haft stora problem med FCK. Så att det kan vara att det kommer den vägen. Det vet vi inte. Men två av FCK-spelarna här då, som varit dåliga här också. Så att, vi gör vi ju som på alla andra arbetsplatser och inte minst då i idrottsgrupper när man vill skydda sig här. Såklart, vi isolerade Erik så fort som möjligt när han varit dålig. Sen måste han ju flyga hem oss. Hade det varit en playoff-match eller så vidare, så kanske vi hade gjort det på ett annat sätt. Att han har fått åkt hem på med eget plan så att säga. Så det gjorde vi ju, om ni kommer ihåg, med Martin Olsson då i playoffen. När han var dålig så åkte inte han med laget i flyget ner till Köpenhamn, utan han fick åka reguljärt då, för att inte smitta gruppen då.
Så vi får, det blir lite skillnad om det är en tävlingsmatch eller träningsmatch. Då. Så att, självklart isolerar vi de spelarna som då eventuellt kan smitta andra när vi kan. Zlatan klagade igår på att han tog svårt av motståndarna. Var du lite orolig? Han är inte så pass viktig för svensk lag att han skulle bli skadad. Och hur ser du på hans, ja, går man att oroa sig för skador och sånt? Nej, jag kan inte göra det. Men jag menar, självklart när det blir någon situation så stannar hjärtat till. Men det handlar inte bara på honom, utan det är ju någon situation när han fick den här tacklingen igår. Som är så farlig när man är uppe i luften och kan landa väldigt, väldigt illa. Sådana grejer. Så, men det gäller ju de andra spelarna också givetvis. Så att jag kan inte gå och vara orolig på det. Jag har varit minst lika skraj när Granen sparkade ihop det med en spelare. Sådana skador kan vara illa också när det blir det här stumt tillslag eller hopslag som det heter. Så att, det är ingenting som vi önskar givetvis. Vi behöver alla spelare som vi kan vara friska och krya, och inte minst de avgörande spelarna som då Zlatan är givetvis. Då. Men jag går inte oroa mig för det tillhör tyvärr idrotten att det ibland blir skador också. Jag menar, de spelar rätt tufft i Frankrike och Champions League också, så att det kommer att bli fler tuffa matcher för honom och övriga också. Kan du skicka micken rakt? Ja. Hej Erik. Efter Danmark så talades du om ett taktiskt steg framåt för det svenska fotbollslandslaget, att när det satt en ny modell, vilket gav trygghet både till gruppen och till er ledare runt omkring. Vad tar du med dig från den här samlingen, och hur tycker du att ni har utvecklat ert spel rent taktiskt sedan dess? Ja, för det första vet jag inte om jag håller med dig riktigt där. Jag tycker vi har haft det ett antal gånger tidigare. Om jag tycker vi hade september månad som var tung när vi hade stryk mot Ryssland, och framförallt hemmamatchen här mot Österrike som var väldigt tung att ha. Men om du tittar på kvalet som helhet där, så tycker jag vi har gjort många bra matcher genomförde taktiskt, och hur vi ska agera även om vi spelar på lite olika formationer, så tycker jag vi gör det som helhet bra, förutom då september månad här. Tittar vi på matcher som vi ska vinna, ja, men det är inte så mycket som ska fortfarande, eller numera. Om man tittar på Liechtenstein och Moldavien, så tycker jag vi har en jättebra samling där, och hur vi spelar taktiskt mot två lag som vi ska vinna mot då, så att säga. Det tycker jag var en riktigt bra genomförande av oss, med tanke på att vi hade presterat dåligt samlingen innan och resultatmässigt, och den tryck och press vi fick på oss då, när vi då från ena sidan var nästan klara för EM och efter septembersamlingen nästan var borta från EM. Och sen fick vi till det riktigt bra då, och det är väl det vi kanske haft lite problem några gånger tidigare mot bra lag. Jag menar, att mot bra lag få till både det defensiva och offensiva, det kändes riktigt bra mot Danmark, att vi fick den kvittot. Och framförallt hemmamatchen här tycker jag vi gör en riktigt bra match, såväl defensivt som offensivt. Och i Köpenhamn blev det ju mer då defensivt eftersom vi ledde, och det tycker jag vi också klarade bra. Så att, jag tycker vi har haft en period på längre tid hur vi ska göra, men jag tycker nog också att vi fick i gruppen och den här kicken i gruppen också, som vi sa då inför matcherna mot Danmark, att de här sakerna, det måste, om ska vi ha en chans att slå dem här, då måste de här sakerna fungera. Och när vi får det att fungera så bra, så blir det självklart en boost och en kick när det är avgörande matcher och gå till playoff. Och det försöker vi bygga vidare på, självklart. Jag börjar med där. Tog lite tid. En egen mick. Jag har fått en egen. Du Erik, utifrån den här bruttogruppen, om man säger så, ser du att det finns möjlighet för någon annan utifrån? Liksom, vad skulle krävas för att liksom, slå sig in helt oväntat i din EM-trupp? Och finns det liksom spelare utanför de här bruttotrupperna? Ja. Ja, du vet ju inte vilka som är med. Nej. Där, så att, jag menar, jag låser inte den för det här. Jag menar, självklart så
så kan det vara så. Men det blir svårare och svårare om man ska säga komma helt okänd och komma in i ett EM. Det är trots allt en stor skillnad och det är trots allt en stor skillnad att spela U21-EM och ett senior-EM också. Så att det är självklart att ju mer du har varit med, ju mer du har fått pröva på, desto större chans att vara med i ett EM-slutspel också. Men jag stänger inga dörrar där om det är någon som spelar som skulle dyka upp här under våren och vara otroligt fantastisk. Nej, stäng inga dörrar där. Det kan bli att det kan vara någon debutant i en EM-trupp också. Även om jag vill så mycket som möjligt att testa spelarna här innan. Då, så att vi har känt på varandra innan man kommer till en EM-trupp. För vi ska vara tillsammans många dagar. Vi ska fungera ihop. Och då vill man ju veta att den här spelaren som man tar in kanske fungerar i en sån grupp också. Det var ju bland annat därför vi tittade på hur Johannes här också då, även om han inte fick någon speltid här i den här samlingen, var det viktigt att se om han är aktuell i sommar, så har han fått vara med för första gången och känt på hur det är, och vi har fått känt på honom också. Så att, men jag stänger inga dörrar för någon annan heller givetvis, men det är ju självklart att det är tuffare om det inte har varit med tidigare. Då känns det som frågorna är slut och vi tackar för